Shit, det är så stort. Det är superstort. Från vilket land? Eritrea. Så coolt. Välkomna till Behind the Scenes utav min och Zetas serie Barn testar. Mat. Vi håller i alla fall på här och riggar. Så vi har precis ställt in kameror. En kamera som filmar där, en kamera som filmar ovanifrån. Och så nu håller vi på. Jag har precis gjort ett litet fat här med fika. Ja. For the kids. Ja. Och du står och fixar lite grann med mat och sådär. Ja, så det här är lugnet före stormen. Zeta håller på att fixa med all mat. Ja. Vi har så mycket. Ni har ju redan sett det här, men hur söta är den här koreanska frukosten? Med små plättar. Jag kan ha min pom-pom. Pom-pom. Jag kan ha min pom-pom. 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 Jag kan ha min pom-pom. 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 Jag kan ha min pom-pom. Åh, hjälp! Vad kul! Det var en sån. Okej. Jag visar din rumba. Nej! Man ska ha husvagn. Så. Så. Jag är rätt. Åh, jäklar. Vad heter du? Talia. Hur gammal är du? 5 år. Hej hej. Hej hej. Hur gammal är du? 30. Hej hej. Hej hej. Sluta upp och stoppa köttbullar i näsan. Marcus, du får inte stoppa köttbullar i näsan. Det är sådär. Therese skickade en länk till Therese. Ja, hon heter också Therese. Ja. Therese och Therese. Båda. Så hon kommer skicka länk till mamma och så kommer mamma visa. Det kommer bli jätteroligt. Nej, mamma inte. Har du byggt någonting? Ja. Är det en kakgunga? Ja. Wow. Aj. Vad händer med mig? Berätta för kameran hur gammal du är också, Albin. 6. 6 år. Och gillar att spela Kung Ka. Nej, Kalle Ka. Kalle Ka. Kalle Ha. Kalle Ha. Kung Ka. Jag är 6. Och heter? Minna. Minna, och du gillar att dansa på fritiden? Ja. Jag gillar att dansa dansstopp. Vad är det? Dansstopp. Jag vet inte vad det är. Det är så här när man dansar. Och när musiken står och slutar. Då står man stå still. Och man rör sig och åker man ut. Aha, ja, ja. Oj. Oj, nu ska vi stå. Nej, vad här. Det är lite konstigt. Jag vill se dig, hörru. Kom, huvudet fram. Vi vänder dig framåt i alla fall. Okej. Och du ser inte klumpig ut. Jag tror inte på dansben. Du är lite osäker. Lite tveksam. Det ser ut som ditt ben är av. Mina foten är åt fel håll. Nej, men gud. Är det foten eller är det skon? Nej, men gud, min är inte så. Den kan ju vara. Den har gjort helt fel håll. Och vad rädd jag blev. Nej, men gör det.
Ta tillbaka foten. Ta tillbaka den här fel håll. Oops. Men hallå, ta en sån här. Du har ju runt munnen. Bra. Nej, du. Nej. Akta så du inte slår i tänderna här nu. Gud vad ni var duktiga idag. Jag tycker ni är så himla modiga som vågade testa all mat. Det var inte jag. Grym. Bra jobbat. Jag vill också ha en high five. Jag känner utanför. Yeah. Oh, yeah. Du är bra på high five.